känns det nu då? Att vara gravid? Jag känner mig tung, man. Trött och... orkar liksom inte så mycket. Mm. Och vi har haft en jobbig vecka. Eller vi har varit väldigt mycket olika grejer. Men vad är det du tycker är jobbigt? Liksom? Du känner dig tung? Inte röra. Fången i din egen kropp? Ja. Men det känns ganska ofta som att ha ångest väldigt mycket. Alltså... när man har ätit till exempel så får jag svårt att andas och det är ju som att ha ångest. Och så tror man att man har ångest, fast det är ju kanske egentligen det jag har, men det känns så. Och känner mig liksom fast. Mm. Men alltså, blir det inte värre än så här så är det lugnt. Alltså, jag menar, det är inte så farligt, men det kommer bli värre. Jag känner, jag gillar inte heller den här känslan av att inte kunna liksom göra allt jag vill göra. Mm. Att så här, jobba så mycket som jag vill jobba eller göra grejer med dig eller träffa kompisar, vad som helst. Jo. Man blir lite tråkig. Jag upplever inte att jag har blivit tråkig. Men det är kanske för att min tråkighetsnivå är jävligt konstant hög ändå. Du har gått på vattendjupa den här veckan. Mm. Hur var det? Det är skönt. Då försvinner ju den här tyngden. Mm. Så man liksom flyter lite. Det var väldigt skönt. Det var en massa gravida kvinnor. Så att vi liksom tyckte om varandra. Men det märktes också att man jämförde sig med varandra. Mm. Jag var där med en kompis som är gravid ganska tidigt. Och hon kände liksom att hon inte hade rätt att vara där för att hon inte hade någon mage. Alltså, jag förstår verkligen att hon kände så. Och jag kände typ att jag får vara här för jag är nästan störst mage. Typ så här, så himla löjligt, varför blir det så? Usch. Det var som att vi skulle jämföra som är jobbigt eller liksom vem som hade det jobbigast. Jag tycker att det är lite jobbigt att se det när du är så här obekväm i din kropp. Mm. Du vill göra någonting då liksom. Ja, precis. Vad kan man göra? Förutom massage. Det gillar du. Finns det något mer? Mm, det är skönt när du säger att jag är fin och så. Så känner jag mig mindre... ful. Men du är ju fin. Det har jag ju hört från fler än mig. Mm. Också på internet. Också från er där hemma. Mm, att du är hur fin som helst. Det är bara att man känner sig väldigt tung liksom. Mm. Det vore grymt att höra från en ensamstående förälder här på gravidvecka för veckan. Som kanske kan filma sin vardag. Det vore verkligen grymt. Faktiskt. Hur mycket parorienterat. Det är extremt parorienterat allting. Mm. Det var lite av våra tankar den här veckan. Glöm inte att följa de andra paren här på Gravidvecka för vecka. Och glöm inte att dela allting som alla lägger upp. Men i synnerhet det som vi lägger upp.